Här kommer en liten kort introduktion till det jag ska berätta om Selma Lagerlöf och August Strindberg. Och eftersom Lagerlöf har väldigt mycket ett berättarsätt som bottnar i romantiken, så drar jag en jättekort sammanfattning av den epoken som började i slutet på 1700-talet. Och som i mångt och mycket var en motreaktion på upplysningstidens fokus på filosofi och förnuft och naturvetenskaper och så. Själva ordet romantik kommer från romance, som är ett hjälteberättande. Så det är inte riktigt det vi tänker på romantik idag, med blommor och champagne. Och man hade ett ganska stort fokus på sådana saker som sagor, skräck, poesi, historiska romaner, självbiografier, brevromaner, starka känslor och en ganska exotisk syn på naturen. Det här övergår liksom gradvis till realismen, lite beroende på vart man är någonstans i Europa. Och realismen pratar man väldigt mycket om från mitten av 1800-talet. Och det är egentligen det som är vårt stora fokus när vi tittar på de här två författarna som vi pratar om nu. Men som sagt, framförallt Lagerlöf har rötterna mycket i romantiska berättarna, så det kan vara intressant att se tillbaka. Realismen hänger ihop med det moderna genombrottet, som brukar kallas. Och det moderna genombrottet, som är under 1800-talet, är en epok när det händer extremt mycket saker i samhället. Det ska jag försöka sammanfatta också. I Sverige så pratar man om att det är en demokratiseringsprocess. Det är ju faktiskt så under 1800-talet att inte ens alla män har rösträtt än. Att kvinnor inte har det vet vi, men inte ens alla män har det, utan det är villkorat, bland annat med inkomst. Så det är en process som pågår. Det finns alla de här ismerna som man läser om i skolan och håller på liksom och blommar för fullt i liberalism och socialism och anarkism. Kvinnorörelsen är i full blom och kämpar för olika slags rättigheter för kvinnor, bland annat rösträtt förstås, men också rätt till att arbeta och rätt till utbildningar och att få bli myndig och så vidare. Så det är många saker som ska till där. Det finns alltså många politiska rörelser. Det är också många religiösa rörelser, frikyrkliga rörelser och också nykterhetsrörelser som är igång under 1800-talet. Man pratar om industrialiseringen, industrialismen. Det är otroligt stora tekniska framsteg under den här epoken. Och att det är all den här liksom teknologin som kommer till innebär också att det blir väldigt mycket arbete i städerna, i fabriker för folk. Så det är också en urbaniseringsrörelse att folk flyttar till städerna. Och i städerna så finns det också en väldigt stor liksom fattigdom. Folk har det himla risigt. Så det finns också ett liksom stort intresse för sociala frågor. Som bland annat liksom man ser sådana rörelser som Frälsningsarmén som har hand om fattiga. Men också att det finns ett intresse bland författare att skriva om det här. Och en av de liksom tidiga som gör det är ju Charles Dickens, som man tittar på i Storbritannien. Industrialiseringen innebär väldigt stora framsteg inom boktryckarkonsten. Det blir alltså mycket enklare och billigare att trycka både böcker och tidningar av olika slag. Och det här är tillsammans med att vi har en framväxande borgarklass som har det ganska nice. Och att folk lär sig, framförallt i borgarklassen men även andra klasser, lär sig att läsa i otroligt mycket större utsträckning än vad det har varit tidigare. Det innebär att det liksom finns en marknad för böcker och tidningar, därför det finns läsare. Och man kan trycka billigt. Och det här blir liksom en förskjutning i hur författare försörjer sig. Så om man tittar på författare tidigare i historien så har man haft ett slags, man måste skaffa sig en sponsor, en mecenat som det kallades, för att ha råd att skriva. Och därför så fanns det också en risk att man blev kontrollerad i sitt skrivande, därför att det var någon annan som betalade för en. Men i och med att det liksom uppstår en bokmarknad och att författare kan leva på sin penna, som man säger, försörja sig på sitt skrivande, så blir det också en möjlighet att skriva lite mer okontrollerat på något vis. Vilket förstås är väldigt positivt.
Så att om man tittar på litteraturen så finns det ett starkt fokus på realistiskt skrivande. När man vill skildra vad händer i samhället. Man skriver mycket samhällskritik. Författare försörjer sig ofta också som journalister och kanske skriver litteraturkritik i tidningarna och så. Så det är också ett sätt att försörja sig. Det finns ett stort intresse för psykologi som ju är en ny och modern vetenskap. Men det finns också ett stort fokus på det nationalromantiska. Så att man tittar liksom, i Sverige så tittar man på svensk historia och man tittar på Sverige och tycker att det är ganska förträffligt ändå. Och det ser man också mycket i konsten. Till exempel Carl Larsson är en sån stor nationalromantisk konstnär. Så är det. Med de här ändrade förutsättningarna på bokmarknaden så är det så att fler och fler författare har möjlighet att försörja sig. Fler författare debuterar. Och väldigt många kvinnliga författare debuterar jämfört med tidigare. Och det hänger ihop med kvinnorörelsens framväxt. Och det är framförallt borgerskapets kvinnor som är utbildade och som har möjlighet att skriva på det här sättet. Arbetarklassens kvinnor och bondkvinnorna är ju fortfarande fast i sina arbeten på gården eller i fabriken så att säga. Och eftersom det är billigare att trycka och folk kan läsa så är det också så att romankonsten blommar. Om vi kan tidigare se i historien att andra former har varit populära, till exempel poesi eller pjäser, så är romanen väldigt populär under 1800-talet. Vi kan också se en stark modernisering av skrivspråket. Det är ju bland annat Strindbergs Röda rummet väldigt känd för att den är så modernt skriven för sin tid. Så till exempel en brytpunkt för det svenska skrivspråket. Då har vi en introduktion av det moderna genombrottet framför allt och en liten tillbakablick på romantiken.